Charlie! Easy, easy, easy! Charlie, meet the north!
Det är klart, det är klart.
Ivo! Fyran! Vi får han hela tiden! Noggranna! Då faller vi ner! Andra boll går! Alex, se till att ha först på den här nu! Det är
I matchens 15:e minut får vi första målet för dagen och det är hemmalaget Nora bollklubb som gör 1-0. Målgörare nummer 13 Ibo Jaite. Lycka! Thank you.
Bra, Charlie Malo!
Viktor. Sätta så långt du kan. Ja, jag vet att du försökte. Noggranna right, Alex, Vendram, Ransvart. Klockan står på 26 minuter och Nora bollklubb gör 2-0. Målgörare nummer 13, Ibo Jaite. Hey!
Jag fortsätter!
Spelare nummer 23 i Värmbol, Patrik Bezeski, varnas. Andra boll nu, killar! Såja, Josef! Nästa! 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 Näst
vänta! Ställningen är alltså 2.
Thank you.
här! Yeah!
Ja, som ni kanske har sett så har Nora bollklubb gjort ett byte i halvtid. Vi får tacka Josef Steiner för idag och vi har välkomnat in Alexander Lindahl. Och nu gjorde även Värmboll sitt första byte och vi tackar nummer 2 som kan heta någonting. Finns inte med. Men vi välkomnar in nummer 8. Martin Lindgren kommer in och vi tackar nummer 2, Joel Scherman.
Oh!
välkomnar in nummer 14, Joel Nilsson, och tackar nummer 18, Nabil Osman. Dagens publiksiffra, 249 personer. Vi är jätteglada att ni är här. Fortsätta killar!
Pengar och det gäller 50-50 lotteriet. Den som vinner idag får en summa på 1260 och du med nummer 2886 är välkommen hit och hämta dessa pengar. Nummer 10, David Johansson. Och i hans ställe välkomnar vi in nummer 22, Marcus Karlsson. Oskar, ta det lugnt!
kollar på Joel. Diagonalerna. Kommer den åt till Karin Matten. Karja, du och Reitan. Värmål gör ett byte ut mål nummer 5, Erik Nygren, och i hans ställe kommer Emil Olsson. Rätt sida Vendran, bravo! Kärspitten! Bra då! Jobba hårt nu killa, sista 10! Saremba. Vi byter nästa sändare. Kom igen!
Hoppa nu! Jo, hela vägen!
Balans, balans, att han ligger rätt på. Jonathan Mugeta i hans ställe. Andra boll, Blomman! Nummer 3, Anton Blomgren. Även damerna 16-15 mot Ormäs BK. Vad gäller U21 har man en bortamatch på onsdag. Och där blåser domaren för full tid. Slutresultatet blir alltså 2-2. Vi tackar alla som var här och tittade på matchen. Vi tackar de båda lagen, vi tackar domartrion, vi tackar övriga funktionärer och önskar er välkomna nästa match. Hej då! Och det var ju den här 50-50 lotteriet. Om det är någon med lott 28-86 är han eller hon välkomna hit och hämta lite pengar.